som tände mitt inre ljus och gav mitt hjärta dess skuss. Skjuta min låga, hjälp mig att våga leva och vara ditt ljus. Gud, du som tände mitt inre ljus och gav mitt hjärta dess puls. Skjuta min låga, hjälp mig att våga leva och vara ditt ljus. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind, och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med de ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran, och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning, sa de, men är de inte galileer allesammans, dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter, vi kommer från Mesopotamien, Judeen, Kappadokien, från Pontus och Asien, från Frygien, Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. Det var fredagen innan pingsthelgen. Jag var och hämtade mina barn på förskolan. Ja, det är länge sedan nu. Men jag minns det tydligt. Jag plockade ihop det som skulle med hem. Det var extra skor och tröjor och dagsnallarna och två stora härliga målningar som de hade målat. När jag stod där med famnen full kastade jag en blick på nästa veckas schema. Och fick se en lapp som var klistrad över måndagen. Som ett tecken på att de var lediga då. Detta var på den tiden när vi fortfarande var lediga på annandag pingst. Lappen var urriven ur en almanacka. Och där stod: pingst firas 50 dagar efter påsk. Anden lärde apostlarna att tala olika språk och gav dem mod att berätta om Jesus i hela världen. Jag skrev ner de där orden på en lapp som jag satte på kylskåpet. Jag tycker verkligen om tanken att kunna tala olika språk. Hur berättar vi om Jesus i hela världen? Gör vi det
till en lära att omfatta, där vi sätter gränser för vem som är innanför eller utanför. Där vi måste tro likadant för att få vara med. Ibland så kan jag tycka att det känns så. När de blev lite större, de där två som jag hämtade på förskolan, så hade de och deras kompisar en ramsa de körde med. Det kunde låta så här. Vi bor på planeten likadan. Om en spelar fotboll spelar alla fotboll. Om en äter, äter alla. Och det slutar alltid med, vi bor på planeten likadan. Om en dör, dör alla. Och så bröt de ihop och kikna och skratt. Och det var ju tur att de skrattade. För utan humorn och skrattet stelnar vi och blir livsfarliga. Ja, då kan det rent av bli som på planeten likadan. Om allt måste vara likadant, då dör vi. I alla fall de som har fel färg på huden, fel sexuell läggning, fel kön, fel nationalitet, fel tro. Som om det går att ha något fel av detta. Vad är det som händer den där första pingstdagen? Vilket är det stora undret? Jo, de förstår varann. De förstår varandra. Alla har sitt eget språk talas, sitt modersmål. Vilket är vårt modersmål? Vilket är det allra första språket? Närheten. Att vi hör ihop med någon. Ett kärlekens språk som alla kan förstå. Är det bara en tillfällighet att duvan, symbolen för fred och ande, är densamma? Nej, för det är när vi förstår varann som fred är möjligt. Och vilket är det där allra första språket som alla förstår? Jo, det är små grodorna. De kom från krigets Kosovo till den lilla orten i Norduppland. En grupp med muslimska barnfamiljer som flytt för sina liv från krigets fasor. Där hade den lilla missionsförsamlingen samlat ihop saker som familjerna kunde behöva i sina nya lägenheter. De kom veckan före midsommar. På midsommarafton dansades det och firades vid Vita magasinet som det gjorts i många, många år. En av de unga kvinnorna i kyrkan saknar gruppen som just flyttat till samhället och tänker att självklart måste de vara med i vårt firande. Så mitt i dansen bestämmer hon sig för att gå och bjuda in dem. När hon kommer tillbaka så har dansen precis avslutats. Men hon pratar med dragspelaren och frågar om han inte kan spela några sånger till. Och det gör han så gärna. Och så går vi där med våra barn i famnen, jag och min man, och sjunger och gör rörelserna till små grodorna tillsammans med människor som vi aldrig träffat förut. Vi håller varann under armen och sjunger: tre små gummor skulle gå en gång till marknaden ut i Nora. Och de förstår naturligtvis inte ett ord av vad vi säger. Människorna som flytt från kriget. Men leendena och skratten, gesterna och de varma ögonen, det språket förstår vi alla. Aldrig kommer jag att glömma den pingstdag, jag menar midsommaren, när anden tog oss i handen och fick oss att tala fredens och kärlekens språk.
Fred är att tala med små, små ord, att modigt leva sitt liv. Fred är att skratta åt egna ord, att våga ge andra beröm. Fred är att sjunga när ingen hör på, att ändå tro att alla hör. Fred är att visa på vägar som skyms, att rädda ett brutet rör. Fred är att tänka med egna ord, att tro på en större värld. Fred är att lita på syskonskap, att många kan mer än en. Fred är att avsky de tankar som gör att män skjuter andra män. Fred är att framställa arbetsredskap av vapen som allt förgör. Fred är att stå för de ord som man sagt, att medge jag hade fel. Fred är att kämpa mot ondska och makt, att kriga med tankar och ord. Fred är att tänka på fienders väl, att glömma det som förlätts. Fred är att leva helt nära varann, att ändå få vara i fred. Som vi brukar göra i gudstjänsterna på söndagar så tänder vi ljus och ber för Karolinska sjukhuset i Solna. Och i den pandemi vi befinner oss i just nu så vill vi be för alla sjukhus. Ett ljus brinner för alla som vårdas på sjukhus. Ett ljus brinner och vi ber för alla deras anhöriga. Och ett ljus brinner för alla som arbetar på Karolinska sjukhuset och alla sjukhus. Kom med hälsa och kraft, Gud. Kom med kärlek och hopp. Kom med glädje och fred. Amen. Lägg i sänder fred och världen som en fågel och skydda den som om den var ett ljus när stormen råder. Lägg i varandras händer fred med kärleksfull förväntan. Var varsam om Guds skapelse som bär er frihets längtan. Lägg i varandras händer.
Vi ber. Gud, du som har skapat denna värld och oss människor. Vi ber dig att du ska hjälpa oss att älska och värna och vårda den. Hjälp oss att hitta vägar och förståelse för varandra. Och gör våra handlingar till ett svar på våra böner. Vi ber tillsammans med kyrkan i hela världen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Framför oss ligger en ny vecka. Där väntar det som gläder oss och det som ger oro och kanske rädsla. Oavsett hur det ser ut, med oss går Kristus. Ta emot Guds välsignelse. Bär den med dig och lev i den. Gud välsignar dig och beskyddar dig. Gud låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Gud vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred och frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.